animal. Feed them. Hello, Toves. Hej, Tarzan. Ser du lianerna här? Jag slår vad att om du tar sats och hoppar så kan du svinga dig långt. Det är bättre. Det är bättre.
bättre. Hej! Fick den. Det är bättre. Fick den. Utmärkt! Det är alltid bättre att spara än att bli ledsen. Underbart! Underbart! Ha en underbar stund i djungeln.